Nej, då kan man inte skriva. Nej, eller alltså man kan ju, men då får man stå för det. Ja. Mm. Nu provar jag Karls nya superkamera. Är den igång superkamera, eller? Superkamera, ja, den är igång. Coolt. Yes. Vi är i Tändalen och arrangerar skidorienterings storbildsskärms budgetproduktion. Allt möjligt på en gång. Ja, och vi lägger oss i banorna. Och... Tydligen, det gjorde vi. Japp. Ja, vi har varit med och vi har sett VM-banorna. Ja, det var jäklar. Ja, de är fina alltså. Ja, det blir svårt. Det blir jävligt tufft. Det är ekiperat. För du har filmat en liten film med Herman ute i skogen här. Mm. Kommer upp någon gång. Eller i alla fall på invigningen. Mm, mm, mm. Och på internet. Någon gång. Kanske. Cyber. Yes. Sen så börjar inte tävlingarna förrän typ... Tisdag. Invigning måndag. Japp, då har vi har börjat planera vart vi ska ha alla kameror och sådär. Och börjat dra lite kabel. Ja, mycket oklart. Men jag tror det blir bra. Men visionerna är solklara. Mm. Nej. Jo. Ja. Jo. Det blir fina fjäll också runt omkring. Ja, det är vackert. Yes, det är nice. Snön är vit och fin. Mm. Yr. Mm. Ger oss bra väder. Pudersnö. Arrangera. Men ja, ska vi avsluta den här filmen då? Eller lilla blogg eller vad fan? Ja. I en äcklig tekopp. Nej. Ja, det är